Mina sorg går snart över. Det kan aldrig gå över. Jag har också haft några att hålla av. En snår. Vård och ge mat. Fattiga barn som spärvan och... Jag hade inte tillräckligt med brödsmulor till lärarna. Stackars roll. Jag känner det tungt när min ficka är tom och spärrarna skriker efter mat. Mina stackars små spärrar tog man ifrån mig. Andra ska mätta dem. Andra lärde sig älska. Och här sitter jag nu ensam. Och som var så rik på barn. De kommer åter. Jag kan hoppa också. 1, 2, 3! Nej! Men fru Holm, du ser väl hur du skrämmer stickan? Du hoppar inte! Jo, det är så jag hoppar ner! Men då går du med honom! Nej, jag hoppar på övrig! Jag vet inte! Nej, men släpp henne! Släpp henne! Släpp henne! Du är galen! Släpp henne! Släpp henne! Släpp henne! Hon är min! Hon är min! Till detta elände förskamla hederliga personer som har arbetat hela sitt liv för att ha nöden för dörren. Är detta lönen för långt liv strävan? Dit för oss alla. För närvarande har vi intagna 4 stycken prostituerade kvinnor som går fritt omkring.